Precis <laughs> ja. Vi kunde ta del av nyheter från, från det ukrainska försvarsdepartementet som pratar om att landets krigsmakt lyckats äh, skjuta ner en mainstay alltså en, äh, ett ryskt äh, radarsplaningsplan helt enkelt. Den ryska motsvarigheten till E-3 Centry. Äh, äh, Birjev A-50. Precis. Den, äh, motsvarigheten till ja, det som kallat AVAX-flygplan, alltså motsvarigheten till, äh, till E-3 Sentry, alltså det är ett stort flygplan med en stor radardisk uppe på ryggen som ja, det är en flygande radarstation. Mm. Ett fraktflygplan flyg, från början, mm. IL-76. Det ja, finns även att fallskärmsoldater från och så vidare. Mm. Ja, just det, just det. Eh, och den byggdes under, under Sovjet-eran, det kan vara värt att påpeka. Wikipedia tror att man byggde 40 exemplar, eh, maximalt åtta... Kan teoretiskt återstå, men i praktiken så har nog inte Ryssland särskilt många hälften kanske Tre, fyra stycken och nu då i så fall ett mindre. Jag har suttit och verkligen funderat på det här. Jag har läst eh, liksom mediauppgifter, öppna uppgifter om, om hur det här kan gå till. Ett problem med den här uppgiften att, att Ukraina skjutit ner det här flygplanet är att ryssarnas A50, de har hittills under kriget, de har hållit sig norr om Svarta havet för där eh, flyger Nato mycket. Eh, så man håller sig utanför där, som man flyger över Azovska sjön och då östra Azovska sjön och det här är då, ska man säga öster om Krim då, på den sidan. Eh, längs linjen, om man tittar på en karta, så är det längs linjen Rostov och Krasnodar ungefär. Eh, och dessutom flyger de på väldigt hög höjd. Eh, egentligen mest för att få bra överblick med sin, sin radar då. Eh, men det gör att det går inte att nå med eldrörs luftvärn, det går inte att nå med manpads, alltså med handburna luftvärnsrobotar, utan det krävs någonting rejält patriot eller, eller eh, liksom, eh, robot och fält från flygplan. Eh, så det, det här är ju i sin tur då för att nya misstankar om att Ukraina redan har fått tillgång till några F16 kanske, att man har flugit över ockuperade med, vad heter det? Eh, med nej eh. Ja, det, det är väl där Mario ja, var. Mariupol. Mariupol mm. tänker jag på naturligtvis. Eh, eh, eller eller Saporizhia då kanske. Eh, har flugit över ockuperat område och sen innan man kommer fram till ska Oskarsjön då fällt några Amram-robotar eventuellt. Så. Men eh, ja, För sen har eh, Ukraina höjdes under patriot Pack 2. Jag vet inte om de har Pack 3, Pack 2 har de i alla fall. Eh, där har man en räckvidd på maximalt 160 kilometer. Det skulle inte räcka till för att skjuta från egenkontrollerat territorium eh, som jag räknar i alla fall. Det är, alltså från då till exempel då, som ligger närmast kanske då är det väl nästan dubbelt så långt, runt 300 kilometer till det här målområdet. Och från, från befriade Gerson så är, är det ännu lite längre. Det ligger ännu längre bort eh, västerut. Så frågan är ju hur, hur tusan gick det här till? Uh, är det ukrainska MIG 29 och SU, SU 27 som har flugit in? Uh, och, uh, jag menar, Ukraina har ju fått. Vi pratade i ett tidigare avsnitt om R27. Det finns ju R27 ET och ER med längre räckvidd som de har fått av Slovakien bevisligen, så den möjligheten skulle ju finnas. Uh, men och, och sen ska vi också kanske ha i åtanke då uh, Ryssland har ju också bevisligen då uh, S300 S400 system på Krim som skulle kunna skjuta ner de flygplanen eller så där. Eh, man kan nog räkna med, för du har ju också i Novorossisk som ligger lite söder om Krasnodar, där har du en flottbas så den vill man väl skydda. Där finns det säkert pansersystem eh, och liknande. Så hur, ja, Frågan är öppen Max, hur mm. har Ukraina gjort det här? Mm. Nej, men det, blir ju, det här blir ju liksom spekulationer, men vi kan ju um, prata om lite olika möjligheter och det första jag skulle kommentera, det är väl det här att, att uh, apropå propaganda, vi ska ju också ha koll klart för oss att Ukraina är ju väldigt duktiga på propaganda och de har ju en tydlig... Mm. Eh, det är inte bara mot Ryssland de kör sin propaganda utan det är ju minst lika mycket mot väst. då. Så mm. att de har ju en, en eh, Även om vi så att säga eh, tycker att de är de goda i den här konflikten eh, så är det ju så att det är klart att de försöker påverka oss eh, då, i riktningen eh, som de vill. Och Det första som kom ut var att de hade skjutit ner en A50 och en IR22. Reläflygplan låter så trist. Det är alltså också en, en, en ganska viktig resurs med antenner och, och förmåga att stridsleda och lite sådana där saker. så att Det är två, två väldigt viktiga resurser de har inte har särskilt många. och Det visar sig att den här g 22 mest mestadels blev skadad och tvingades snölanda. Så, att, så att där kan man ju se hur... Ja, man, man, det är klart att man har en, en, en vilja att överrapportera äh, saker och ting. så det får Man ju ta, man kan inte liksom lyssna på ryssarnas propaganda, man kan inte lyssna på äh, ukrainska officiella källor okritiskt heller. Nej, så Det är mycket av det här som döljer sig i det som kallas då krigets dimma, alltså fog of war. Så att vi vet ju inte det här. Eh, om jag ska spekulera så är jag ganska säker på att väst, västs eh, underrättelsetjänst vet vad som hände eftersom man ju har i princip över tiden signalspaning och egen radarspaning i området och eh, med, med den typen av eh, Ja, det här målet är någonting man tittar på så man, antagligen har man säkert kunnat se vad som har hänt. Man, man har kunnat se om det var något, något fly, annat flygplan i luften och man har säkert kunnat eh, följa eh, radiotrafik från då olika luftvärnssystem och så vidare. Eh, så. Eh, men med det sagt, <laughs> so the truth is out there. men Det som kom då var ju att Ukraina då hävdade att de hade skjutit ner eller att de här två hade blivit eh, bekämpade, eh, nedskjutna eh, och att de hade gjort någon form av operation kring det här. Eh, och ryssarna tror jag också gick ut med någonting att det var liksom “friendly fire”, alltså ja, blue and blue eller red on red i det här fallet. Då. Att det var deras egna luftvärnssystem som hade skjutit ner dem och det skulle ju funkat ur ett räckviddsperspektiv som du pratar om. Eh, som jag, det jag har sett liksom lite på Twitter så, så som jag förstod det så hade man flyttat fram eh, ett Patriot batteri precis till Saporitsa och tajmat det där perfekt så hade man kunnat skjuta ner eh, A50. Men det, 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 jag tror det var ungefär så man de hade de här pack äh, vad heter de? pack 3 va? Äh, det finns en, en page Ja, råter. jag tror att de har pack 3 också för det är den som ja. det är bara den som ska skjuta ner ballistiska så kulbara ja. robotar också. Ja. Men räckvidden är ungefär densamma tror jag den samma egentligen okay. så. Men det måste ha varit på gränsen av ja, för... Och om det, var så, om det var så så var det ju så att då, då har de ju fått flytta fram den väldigt långt i fronten och alltså, så pass nära fronten att ryska system hade kunnat bekämpa systemet med mm. liksom, ja, artillerityp, alltså raketartilleri kanske. Mm. liknande. Så att det är ju en risktagning. Men det man också ska ta med sig i den här konflikten är att Ukraina såklart får massor med hjälp ifrån väst när det gäller underrättelser. Så att, så har man ju, nu har ju konflikten pågått ett antal år här och då har man ju Eh, möjlighet att också säkert se hur ryssarna brukar flyga. Så det här, om de har planerat på något sätt då, så, så kan de ju ha haft koll på att A-50 antagligen kommer att röra sig i det här området ungefär. det följer en race track ja, över precis. ett område. Och även så. om den flyttas lite mm. så är det ändå liksom inte jättelångt. Så att man kan ha inväntat det här då. Och det här att de säger att det är en operation eh, Ja, så att det finns väl lite, olika, lite olika teorier här. Jag vet inte vilken som är mest Jag tror inte att man har flugit in med, med egna, alltså ukrainska, då, antingen Mig-29, SU-27 eller F16, in över eh, ryskt, eh, ryskt ockuperade delar av Ukraina och sedan skjutit Amrams eller någon annan robot. För med tanke på att det här a 15 var online, alltså den låg i sin patrullbana som jag har förstått det, då har de ju en väldigt bra överblick med den här radarn. Eh, annars kan man tänka sig, anledningen till att de flyger in med den här radarstationen mm. över Azovska sjön, det är ju för att de vill ha bra koll på låg höjd långt in över Ukraina. Mm. För att en markradarstation då, den ser ju, den är ju ja, även om du skickar upp den i en, i en antenn som är en viss antal meter över marken, så den, är ju, den blir ju skuggad på något avstånd. Jorden är ju jord. rund. Liksom. Mm. Eh, så att, att den här mainstain låg i luften borde gjort att de har kunnat få koll på Eh, andra flygplan eh, om Ukraina skulle göra någon så här smyg, smygattack. då. Eh, så det, det kan ha hänt att de har missat ändå men det, det tror jag fall, förfall lite osannolikt. Dessutom så borde det här området ha varit extremt välförsvarat av luftvärnssystem. Eh, så. Och vi har ju sett hur, hur ukrainska och även ryska faktiskt, men, men framförallt ukrainska då, Su-25 eh, attackhelikoptrar eh, skjuter de här loftattackerna med raketer. Eh, och, de, och det innebär, Alltså så att istället för, och Det gör de för att undvika att bli bekämpade av ryska luftvärnssystem. Om man då dessutom ska ha smugit sig in med F16 eller, eller något annat flygplan. Eh, ja, extremt hög risktagning och jag tror också att vi borde ha. Eh, det borde vi kanske ha fått någon form av ja, bild från eller någonting så. Jag vet ja inte. för då måste jag fluga på hög höjd också för att kunna skjuta så långt som möjligt med sina jaktrobotar. Då mm. hade de ju synts de alla ljusarnas ja. skärmar? Liksom. Det du kan ju är att du kan ju smyga in på, på låg höjd eh, och låg. hög fart och sen så göra så här, så här en loftattack där du liksom, eh, ja, kör full efter efterbrandkammare och så loftar går du upp och sen så stiger och så skjuter du liksom, precis när du är innanför portierna. Men, men då, ska du ju, då syns du ju av alla, så då överger mm. det din, din skyddet av den låga höjden. Då syns du verkligen av alla. Eh, så eh, och eh, Ja, så det, det, det tror jag inte. Så tror jag. Det kan ha hänt, det kan ha varit att de har så bra koll eftersom de har signalspaning med mera. Att de har koll på att här i det här området så var det en lucka där vi kan liksom smyga oss in och skjuta. Då, och sen så snabbt ner på låg höjd igen och sen så ut i de samma lucka. Så det kan ju vara så att de har hittat den här luckan i radartäckning. Då, så så det, det, är en, det är en möjlig förklaring, jag tror inte att det är så sannolikt men det är en möjlig förklaring att de har gjort det. Men din teori det är, det är Patriot? -robot. Jag tror att det är en Patriot robot på, på Max. och Just att man har koll på när A50 är på väg ut. Men sen så, som sagt har vi den här aspekten då, att de man pratar om, om Friendly Fire från rysk sida och att du kan prata om en operation. Alltså man är samstämmig för en gångs skull. Då. Mm. Hej på er, Max man här. och Behöver du eller ditt företag min hjälp att komma vidare och låsa upp nästa nivå? Ja, då ska ni klicka på länken nere i beskrivningen och boka ett kostnadsfritt strategimöte med mig där vi ser om det är en bra matchning för oss att arbeta med varandra. Men nu ska vi tillbaka till videon, så tills dess, fly safe. Och då då, bör, då börjar man tänka på, så här, kan, man ha fått, kan man ha på något sätt hackat sig in i, i ryska luftvärnssystem och fått deras operatörer att tro att den här A50 var ett ukrainskt mål eller att den här IR22 var ett ukrainskt mål och få dem att skjuta på sina egna. Det är också en möjlig förklaring och om vi tar då, det låter ju så här, ja men hur kan de vara så dumma? Nej, men alltså... Om vi återgår till liksom när Ryssland invaderade Ukraina, eh, från, inte från början men i alla fall 2022 i februari. Då hade vi alltså, anledningen till att vi hade drönare som kunde stå och släppa, ligga ovanför ryska kolonner och liksom släppa bomber. Alltså en bajraktördrönare är liksom typ det lättaste att skjuta ner av allting. Den är långsam, eh, den, den gör liksom ingen undanmanöver på det sättet. Den skjuter man ner liksom ganska lätt med vilket luftvärnssystem som helst. Anledningen till att de kunde ligga där det var att det ryska luftvärnet hade fått eldförbud för de var livs... Mm. Mm. De var väldigt, väldigt... O, det var, hade varit väldigt sannolikt att man skjutit ner egna flygplan istället då. För att det är svårt att integrera eh, luftvärn och stridsflyg. Fast samtidigt det här A50-planet har ju förmodligen följt, alltså flugit över det här området mm. under lång tid. Alltså inte bara dagar utan månader. Ja, eh, men det att kom det ju ut precis på... Det... Ja, det borde, de borde ha koll på det. Men de det var ju precis när de kom ut i sin patrullbana, om jag har förstått det rätt. Alltså, det, var, det var i början av det. Den dagen? Ja, den dagen. Ja. Mm. Mm, mm. Men du har ju exemplet när ryssarna sköt ner det här eh, holländska eh, transport, eller det här civila mm. flygplanet som ju flyger då enligt en färdplan, alltså publicerad färdplan på samma höjd och i princip samma kurs hela tiden och ändå så skjuter man ner det. Så att, eh, Det är krig och du får tänka på också att det har varit massor med ukrainska drönaranfall mot eh, Krim och eh, kombinerat med telekrig kombinerat med kryssningsrobotar. Eh, så att Ja, det är, och de skjuter ju ibland de här, jag tror S, eh, ja, något, något äldre luftvärnssystem. Man använder liksom en luftvärnsrobot som är en form av låg träffsäkerhet, liksom ballistisk robot. Så att Det dyker nog upp saker som gör att de här luftvärnsrobotbesättningarna eh, eh, är ganska så nervösa. Eh, så. så kan man kombinera det här på något sätt, om man har hittat någon lucka, att man kan hacka sig in, man kan presentera någonting. Man kan, de pratar ju ryska naturligtvis, ukrainarna, kan man sända liksom saker. och... Och Ukraina har ju dessutom st 100 system eh, sen tidigare så alltså, de har ju bra koll på hur de här systemen fungerar. Så det kan ju vara att man har gjort någon lyckats få ryssarna att tro att, att det här liksom är på gång nu liksom på något sätt eh, också. Men jag, jag, jag tror nog kanske att, att en Patriot-robot åtminstone, eh, och i och med att den här IR22 blev bekämpad precis i anslutning, i tidsmässigt i alla fall, jag tror också att de var ganska nära geografiskt men inte kanske precis så. Ja. Att man, man framgrupperar något form av Patriots batterinärheten och skjuter då på max skottvidd max och sen så drar därifrån. Så. Men, men det är ju spekulationer. Så jag vet inte jag, jag tror inte att vi har fått all information heller än. men, men ja. En annan fråga är om Ryssland mm. verkligen skulle skylla på Friendly Fire om, om det verkligen var det. Det är ju inte något man kanske vill skryta med att Nej. vi beskjuter varandra här på den här sidan. Nej, precis. Samtidigt så är det ju om man ser ut liksom, rädda ansiktet-perspektiv så kanske det är bättre att vi gjorde ett misstag än att fienden var så duktiga att de kunde överrumpla oss. Alltså, ja just det, men menar, äh. man hade inte sagt om det inte hade behövts. Alltså, Nej, precis. Det är det minst sämsta beskedet i det här ja. läget det är att vi har gjort det själva, vi har dabbat oss lite. Här. Ja, precis. Mm. Äh, ja. Då hade det kanske ännu mindre pinsamt, det kanske varit liksom ett tekniskt fel. Alltså, ja, det men det snart. kanske var så att ingen det hade ingen trott på. Liksom, så. Äh, Nej, så att, så att jag, jag skulle inte vilja liksom benhårt fastslå att det var det, eller det andra. Jag, jag tycker att mycket talar för att det är kanske ett, ett maxskott med Patriot. Men eh, vi har ju som sagt andra aspekter eh, som gör att det är, ja, det är lite oklart. Men, men min tanke när man ser på film, mm. de här eh, Central, alltså amerikanska Avax-flygplanen, har, har, har de alltid jaktskydd med sig? Eh, men det kanske man inte har det verkligen. Nej inte alltid. Som jag har förstått det, så enligt vad jag kan läsa mig till på, på öppna källor, så har ju ryssarna ett antal kappar som man kallar det, alltså CAP, COMBAT Air Patrol, alltså en flyg, ett, ett, ett flygande beredskapsläge där mm. man lägger sig med SU-35 eller SU-30, alltså moderna jaktflyg. Då har man jaktrobotar och sen så har man ofta de här signalsökande robotarna som man kan skjuta på radiostationer. Mm. Så att de har ett antal sådana här beredskapslägen som de ligger i väldigt frekvent vad jag har förstått. Så att idag, det är precis Vi hade här, vi pratade lite om BVR och VVR i ett avsnitt, alltså beyond visual range och within visual range. Alltså, om man vill skydda ett mål så gör man idag inte det bäst genom att ligga liksom anslutet på vingen och byta vinge utan det gör man kanske längre fram eller längre bort och övervakar med andra sensorer. Alltså det blir en, en indirekt, ett indirekt skydd eh, som man gör för att man kan skjuta på så långa avstånd idag. Så man ligger inte som ja, en flygande fästning som hade skott av en P51 Mustang liksom så, utan man, man är liksom detached. Du menar att Hollywood har fel? <laughs> <laughs> Nej, men ja. det, förut gjorde man ju så, men då var det när man var beroende av att se och, och saker och så. och Idag så använder man ju sensorer så att, eh, ja, det är klart att ryssarna har någon form av beredskap för att hantera eh, ukrainska flygattacker. Eh, självklart är det så. Sen så exakt hur mycket och var de ligger och så. Eh, ja, det är klart, hade jag haft en A50 och det är som du var inne på inledningsvis så fanns det inte. Det finns inte så många och det finns än färre nu antagligen. Eh, så hade man velat se till att man har förmåga att hantera eh, ett jakthot och det kan man göra med luftvärn och man kan göra med egen jakt eller både och. Jag tror att man har både och i det här läget, men kanske inte precis vid Ja, det är mest min, min lekmanna-hjärna som ja. tänker att hade du haft ett par eh, jaktplan in till, mm. jag menar, bergeplanet borde jag ha sett de här, eh, här eh, Patriot-robotarna mm. komma flygande. De måste ju ha sett att de var på väg. Det är ju... mm. Jo, de är ganska rejäla. Ja. Samtidigt så vi vet ju inte om, precis som jag sa innan, de borde ha sett också antal F16 som flög lågt. Men, Eftersom det här var som jag har förstått det, att precis när de kom ut på sin de patrullbana. Det kan så. vara att de inte hade slagit på. Eller att de hade bara sändning men de hade inte börjat liksom analyseras. De kanske inte hade börjat sin patrull. Och det, ja, ja, det här hade ju antagligen Ukraina koll på. Så de försöker ju antagligen välja liksom, i så fall den mest fördelaktiga positionen för att kunna uppnå det här. Men, men bara för att fullfölja min tanke mm. här nu. Om de hade sett robotarna, roboten robotarna, mm. komma flygande, gjort undan manövrer. Alltså gått ner på, på, i, i tjockare luft. Mm. Och så jaktplan som fäller alla remsor och faktorer i hela världen. Mm. Äh, hade inte det hjälpt någonting? Alltså Jaktplanen hade antagligen inte legat liksom precis bredvid så att de hade liksom gjort något motmedel på sin plats hade antagligen inte hjälpt. <laughs> nej, för du har ju belysning så och radarn, mm. den här roboten. Eh, nej, så de, de hade nog inte hjälpt. Och en sån här stor alltså radarflygplan med extremt mycket sån, det är ingenting som man bara gör massa undanmanövrar med. Utan Grejen är att om det blir ett hot då har man liksom ett kickförfarande som det kallas som NATO. Jag vet inte exakt hur ryssarna gör men, men då har man liksom att man, ja men, ni kick south, alltså ni får avbryta er patrull, er radarspaning och sen så flyga åt, åt ett liksom säkrare håll. Men det är ju ganska långsamt. Mm. Så. så att några liksom undanmanövrar ner på låg höjd gör man liksom inte liksom, Wanda's not simply liksom, göra det med de här typen av flygplan. Man kan göra det naturligtvis under manövrar. De har säkert något motmedel med sig. och sådär. Men, men äm, det, det, det tyder ju på att de var omed, alltså, dålig s SA, dålig situationsmedvetenhet. Situation, det det, det, alltså. på på det, ja. det mm. tyder ju på att de inte hade koll eh, på det eh, faktiskt. Vad innebär den här förlusten för Ryssland? Ja, alltså, det är ju jag skulle säga att en extremt kännbar förlust eftersom det området de har ockuperat då i södra Ukraina, där har ju naturligtvis infrastrukturen fått mycket spö så att den infrastrukturen som finns när det gäller den finns ju inflyttad i form av luftvärnssystem med mera. Så det är ju inte liksom fullgott utan då vill man ha de här radarspaningsflygplanen. De här, enligt öppna källor så har den här en, en beredskapstid då den kan ligga och sända i ungefär fyra timmar. Det kan vara mer än det, eller mindre, jag vet inte. Men det innebär att det räcker inte med du har ju en transport, flygtransport till beredskapsläget där du ligger och spanar och en transport hem som tar åtminstone säkert en 20-30 minuter minst beroende på hur man utgår ifrån. Det eh, innebär att det räcker ju liksom inte med fyra stycken om du ska ha den här bilden dygnet runt, vilket du vill ha. Sen så kanske du vill ha den bilden också norr om Ukraina. Du kanske vill ha den östra om Ukraina för att kunna se långt in på låg höjd och hitta ukrainska flygande att eh, Varje, varje sånt här flygplan som försvinner ökar ju dessutom hur mycket du vill använda de andra flygplanen. Då får du mindre tid att skruva, du får mindre tid att återhämta besättningarna. Kan du naturligtvis ha. Kanske fler än vad som finns i flygplanen. Eh, du nämnde innan dess att det finns ett fåtal sådana här flygplan och det är en extremt viktig resurs för dem. Så att, eh, jag tror att det här kommer påverka mycket och dessutom så påverkar det ju risktagningsviljan som de kommer vilja göra med de här framöver. Alltså de måste skjuta dem ännu längre bak och då får de ju sämre täckning på låg höjd inne över Ukraina än vad de har idag dessutom. Så att, mm. Och en jätteprestigeförlust för Ryssland också. Det får man ju säga också. Mm. Det var någon general ombord också, ryktas det om i alla fall. Jaha, det är missat. Okej. Okay. Mm. Ja, det blir ju en besättning mindre för att hålla de andra flygplanen igång också. Mm. Då, ju. Mm. Det, det är ju också en förlust där. Mm. Mm. Kan man säga någonting taktiskt om hur eh, Ryssland hur använder sina flygande stridsledningsflygplan eh, kontra NATO då? Jag inbillar mig att de spelar en väldigt stor roll i, i NATOs luftkrig. Ja absolut, alltså det är ju, eftersom du vill kunna få med dig radarbilden långt in. Om du vill, det är logiskt. Om du vill in och bomma någonstans då åker du från ditt eget territorium in mot motsvarande territorium och tar in där och ska du göra någon, någon form av åtgärd. Och då vill du också ha med dig radabilden. för annars har du bara radabilden som liksom på här markradarstationer. Så det är extremt viktigt för att, ha, för att kunna göra offensiva luftföretag och för att liksom få den här kollen på, på radarbilden. Dessutom så är det ju så att radarstationer är liksom prioriterade mål så att det här också, används ju också som gap-filler. Alltså om du får ett anta radarstationer utslagna av de som är på marken så vill du ha den här uppe för att liksom täcka till den här luckan så att ingen kan smyga in då på låg höjd eller göra någon, någonting där. Så att de här är ju extremt viktiga och ett så stort land som Ryssland bara har, och jag vet inte hur många, enligt öppna källor så ligger det någonstans runt ja, single digits har jag läst i alla fall. Jag, jag vet inte faktiskt. Och nu än färre. Det är ju extremt lite med tanke på att de kanske också vill använda de här för att ha koll på Kina. Alltså de har ju, Ryssland är världens största mm, land. Mm, så att mm. de torde ha ett extremt behov av den här typen av resurs. Och särskilt nu när de bedriver ett offensivt krig mot Ukraina, då blir det ju extra viktigt. Um, så att, ja, nej, det, här, det här är nog en väldigt, väldigt kännbar förlust uh, som sänker deras uh, totala bild uh, över läget. Absolut. Och den här IL22 såg ju också ut att vara i princip avskriven. Och den är ju också med och, och används uh, för, uh, för de här grejerna. Så att, uh, inte just för radarspaning men för andra typer av uh, signalspaning och uh, teckning. Slutligen då kanske på, på lite mer strategisk nivå. Ukraina har ju ett akut behov av att slå ut kersh -bron, alltså bron som förbinder eh, eh, Krim då med, med det ryska fastlandet. Mm. Eh, mycket förnödenheter kommer den vägen, inte, inte bara Krim utan till de ockuperade områdena längre norrut också. Eh, det här måste innebära att Ryssland får tänka till en extra gång hur nära man vill flyga med de få A50-männen kvar då. Precis. Kanske flytta tillbaka dem ännu längre bort, få sämre koll över Eh, cash, eh, sundet eh, Kan det här vara ett sätt för Ukraina att liksom, öppna planhalvan på något sätt för, att, för att kunna slå mot Kärsbron? Är det en del i ett, ett sånt, eh, en sån plan, tror du? Det kan det säkert vara. Det är ju, oavsett så är det liksom en, en svidande förlust som sänker ryssarnas förmåga att, att, eh, ja, att verka och deras underrättelseinhämtning. Eh, ja, Ja, vad säger man, recognized air picture och recognized marine picture kommer ju bli sämre, deras bild. För de använder ju som du nämnde på alltså lågt flygande drönare, eh, drönare som går till havs och, mm. och sådana här radarspaningsplaner, inte bara mot flygande mål, det är också mot eh, spana av havet också mm. eh, för boats och, och då drönare som ju är små. Och det är samma sak där, den går ju liksom, en drönare, en, en havsbaserad drönare som går eh, på havet, den är ju extremt, den fångar upp väldigt sent eftersom den är ju då vid havsytan så att du måste ju ha line of sight till den för att kunna se den. Så att där vill du verkligen ha flygburen eh, radarspaning. Så att absolut, om de, de flyttar längre bak och får färre så blir ju täckningen, förvarningen blir sämre till exempel. Då. Mm. Ja, vi får se om vi någonsin får reda på hur det här gick till och vilken roll NATO spelade i underrättelseinhämtningen inför och sådär. Spännande ja, är det hur som helst. Absolut, vad är det mm. 50 år för sekretess eller 70 år? Eller jag vet inte, men det, ja. Vi återkommer då. Vi får ja. återkomma, precis. <laughs> avsnitt. Ja, ja. <laughs> På 2050-talet. Precis, ja. precis. Ja, men, precis. Nej, men det finns mycket att göra och, och som sagt det finns ju olika teorier och man, man kan spekulera och så. Men, men naturligtvis en jättefjäder i hatten för, för Ukraina att de, att de lyckades äh, få ner en sån här äh, resurs. Som sagt, det är ju väldigt, väldigt äh, kännbart äh, för ryssarna. Men, ja, nej, men Tack för att ni tittade och lyssnade. Och glöm inte att ge oss ett betyg på Spotify och Apple Podcast. Gilla videon om du tittar på YouTube. Kommentera gärna nedanför om ni har teorier. Det har ni säkert där ute. Mm. Ja, det vore intressant. <laughs> vad, vad tror ni? Ja, precis. E, och som sagt, ni kan ju stötta kanalen och podden. Det finns nere i beskrivningen. massor att stötta och bli kanaldemo eller köpa lite t-shirts eller swisha en kaffe. Men, nej, men ska vi stanna där, Fredrik? Det tycker jag. Ja. Tycker jag. Mm. Till nästa gång, Max och Fredrik här, så fly safe.